God morgon på er allihopa och välkomna till Mitt kök. Idag ska jag bjuda på en riktigt härlig sommarlunch som skulle kunna serveras på vilken restaurang som helst. Jag ska nämligen göra matjessill som är hel, som vi ska servera med brynt smör, lite stekt lök, kokt ägg och sen ska vi stompa lite potatis och smaksätta med både lite smör och gräddfil samt lite dill. Jag sätter igång med potatisen på en gång som ska koka. Och potatisen, den kokar vi med rikligt med salt så man verkligen får in smaken ordentligt. Extra viktigt när man kokar färsk potatis att man har skalet kvar så suger den inte in riktigt lika mycket. Jag ska också koka ägg till den här rätten. De ska ner i vattnet. Och ägg, det gillar jag att koka från kallt vatten. Så ner med äggen i kallt vatten. När vattnet börjar koka så ska vi koka dem ungefär 5,5 minuter till 6 minuter. Då är den så här precis som har koagulerat i mitten. Vid 5 minuter så är de precis så här krämiga i mitten. Men från kallt vatten tycker jag är bra. Till den här rätten behöver jag brynt smör också. Det tänker jag göra i samma stekpanna. Så jag har en stor stekpanna som jag värmer upp ordentligt. Lägger i en rejäl klick med smör. Så får det här bryna. När det är brynt så häller jag över i en kastrull. Och sen samtidigt under tiden som pannan hettas upp så ska jag skiva lite gul lök som vi ska steka i den pannan sen i det lite brynta smöret. Att bryna smör är otroligt enkelt. Det gäller bara att passa temperaturen lite grann. Och nu skummar jag ju smöret. Och då är det inte riktigt så här nötigt i smaken än, utan det behöver en liten stund till. Så jag brukar säga att rör i smöret hela tiden tills att skummet lägger sig och det är helt tyst i stekpannan. Då är det perfekt brynt. Och då är det så att då är stekpannan väldigt varm och då kan du fortsätta bryna om man bara ställer den åt sidan. Då är det ett bra knep att ha ett kallt kärl vid sidan av, som en kastrull till exempel. Då ser ni, skummet lägger sig. Då är smöret perfekt brynt. Häll över i en kall kastrull så kommer det bli perfekt. Blir smöret bränt, då är det inte alls så gott som det är när det är precis så här nötigt och brynt och gott. Pannan den sparar vi till att steka löken i. Löken steker vi på hög värme så den börjar få färg. Och sen sänker vi värmen så den blir riktigt söt och god. Äggen är färdiga. Så de ska vi hälla av och kyla ner i kallt vatten. Äggen är färdigskalade. Ett litet tips när man lagar den här rätten är att kyl ner äggen men låt dem fortfarande vara lite ljumna. Mycket godare att äta tillsammans med de här varma ingredienserna. Löken har stekt och den står här och myser lite grann på lite låg värme. Den är perfekt. Och nu väntar vi bara på att potatisen ska bli klar. Så ska vi hälla av den. Blanda den med lite smör, gräddfil för syran skulle ha den goda smaken. Och sen ska vi ha i ganska mycket grovt hackad dill. Så ska vi bara stompa upp det här till lite mormorspotatis som jag kallar den. Och det är det som är så otroligt gott att göra med färsk potatis. Som man inte kan göra potatismos på, eller man kan göra det, men det blir otroligt klistrigt och segt mos. Så att det passar jättebra att bara stompa med en gaffel eller med en potatisstomp. Vårt stomp är färdigt och ser helt fantastiskt gott och somrigt ut. Vi har stekt lök och så ska vi givetvis ha matjessillen. Matjessillen serverar jag hel idag. Är det så att man inte gillar en hel bit så skär ner den i mindre bitar eller köp den färdig skuren. Nu återstår det bara att lägga upp den här rätten. Ser helt underbart gott ut här. Riktigt klassisk, god svensk sommarmat som skulle kunna serveras på vilken restaurang som helst eller varför inte hemma hos er ikväll. Receptet hittar ni som vanligt på mittkök.se och imorgon då är Roy Fares här i Mitt kök och han ska bjuda på en blåbärscheesecake. Missa inte det.